Valen vi gör, handlingarna vi utför. Ögonblick, både stora och små, formar oss. Forces of Destiny. Främlingen. Där är hon. Du överträder bestämmelse 310. Men hon är allt jag har. Lämna över katten. Nej! Ge tillbaka henne! Vem kastar den där? Ge på någon er egen storlek. Jag tror den här är din. Tuki! Du är tillbaks! Tack ska du ha. Vad heter du för något? Jag heter Jin Erso. Tack ska du ha, Jin Erso.